Hej, Christer med personal här. Det här klippet kan du se precis när du vill. Ungefär som att handla hos oss. Ja, vi rör inte riktigt på Ingolstadt idag. Likan, vad är din analys av det här? Lite så här snabbt efter. Först och främst så är det väl lite som vi har kommit ut i de flesta matcher här. Vi kom ut lite segt. Vi vet på förhand att det är ett bra lag. De kommer ju hårt, det visste vi. Samma sak i senaste matchen. När vi kommer till de här ställena så är det är tufft. Men vi var inte riktigt där från start idag heller. Och jag menar, ju längre matchen går, ju mer tar vi över. Men det är svårt att jaga i kapp varje match. Till slut så hinner man inte fatt. Vi skapar väldigt mycket. Sista delen på matchen är ju bra. Men som sagt, vi måste vara med från start. Du hade ett gyllene läge till en kvittering, men det var en plockhandsk i vägen. Det var bland det värsta jag sett. Ja, det var jag som passade Kjelle. Så det var Kjelle, men jag tror inte varken Kjelle eller... Han kan nog inte skjuta så mycket bättre. Han slängde upp en hand där och han hade tur som fick den. Det är så det är, men som sagt, vi kanske inte förtjänar att komma ikapp i och med att vi startar så segt som vi gör. Så att vi måste vara bättre från start. Känns det som att vi har hört det förut? Är det inte dags att börja ta tag i det nu? Jo, absolut. Ja, det är något vi har tjatat om och Thomas pratade om det innan matchen också. Så att det är upp till oss att vara bättre. Hemmaplan på fredag mot Bilbien. Vad tror du vi får se då när vi spelar hemma? Nej, men mycket bättre, framförallt från start. Vi ska ta tag i det från början. Som jag sa, vi kan inte ligga under i varje match. Det går inte. Så att, det är på hemmaplan, vi har våra fans. Vi vet när vi kommer hit till sådana här ställen så har vi fansen emot oss. På hemmaplan har vi dem med oss och vi älskar att spela hemma. Så att, hoppas så många som möjligt kommer att stötta oss, för att det kommer nog bli en tuff match på fredag. Va? Så att, hoppas folk kommer och stöttar oss, så ska vi se till att göra en bra match. Vad säger du om kvällens match då? Vår insats? Jag tycker inte alla är riktigt på som vi vill. Det är några som kör jäkligt bra och gör en bra match, men vi behöver fler som liksom grabbar tag i det. Som när vi kör på slutet och vi skapar chanser, vi är lite för bleka stundtals. Vad gör det där då? Att vi kommer ut safe igen? Det är inte första gången liksom. Nej, men vi har haft några matcher så att, och det är liksom en läxa vi måste lära oss, att det funkar inte. Om vi tror någonstans att vi är lite bättre än dem så blir vi inte det om vi inte kör. Vi måste liksom gå in 100, annars äter de upp oss. De är bra, så att, det är väl det vi måste ta med oss härifrån. Resan som sådan, vi får med oss 3 poäng utav 6 möjliga. Just nu känns det att man skulle vilja ha några mer poäng idag, och jag tycker att vi kommer inte upp i den nivån vi vill. Så att, men ja, vi har 3 poäng, det är bara att ta dem och så får vi ladda för nästa älg, och då behöver vi ha 6 den älgen. Så att, ja, det är bara att se framåt. Jo då, här är det fortfarande öppet.